Din tvättmaskin arbetar hårt för dig hela tiden, dag för dag, vecka efter vecka, månad för månad. Och när den plötsligt stannar, efter en tid samlas smuts, kalk och tvättmedelsrester i maskinen. Detta kan påverka att maskinens prestanda sänks och den tvättar sämre. Dr. Beckmann tvättmaskinsrengöring fräschar upp, skyddar och förlänger livslängden på din tvättmaskin. Späd rengöringsmedel och lägg tvättmedelsfacket i en lösning. Använd en ren trasa med rengöringsmedel för rengöring av lister. Häll resten av medlet i det rengjorda tvättmedelsfacket och starta ett tvättprogram på 60 grader utan tvättmedel och tvätt. Maskinen är nu fräsch och ren, fri från tvättmedelsrester och kalkavlagringar. Dessutom är maskindelarna skyddade mot korrosion. En ren maskin sparar energi, blir effektivare och får en ökad livslängd. Skydda och bevara din tvättmaskin med Dr. Beckmann tvättmaskinsrengöring.